Let's go. Okej, det vi ska göra nu är alltså ett 3D-hus. Först så skapar jag speciella layers för de grejerna jag vill ha 3D av. Det är ganska viktigt. Så har jag en innervägg som jag vill ha till 3D, så skapar jag ett nytt layer som heter innervägg 3D. Och på yttervägg så vill jag ha yttervägg 3D. Make sense. Och sen kanske tak 3D kanske jag vill ha. Så kan vi börja med innervägg 3D. Här ska jag visa den första tekniken. Jag ritar helt vanliga boxar. Använder osnap. Jag kan faktiskt skriva höjden. Jag vill att mina innerväggar ska vara 2,5 meter höga. Skriver jag höjden och trycker enter. Samma här. Den kommer nu ihåg höjden. Så i det steg där jag vanligtvis skriver höjden, så trycker jag bara space nu. Ni kan se, ni som kollar på videon här och ser nära, att här så står det den senaste höjden, och trycker jag space så blir det den. De här väggarna sitter nu inte ihop, så jag kör då uni space, trycker på samtliga väggar och trycker space. Klart det blir tärt. Nästa steg då skulle jag kunna gjort samma sak och gjort boxar längs med hela ytterväggen. Men nu vill jag då vara lite mer cool. Så jag byter lager till yttervägg 3D. För säkerhets skull så fryser jag innervägg 3D så den inte syns. Jag fryser även... Låste jag något lager nu här? Det är något som säger skumt till inredning. Låste jag. Jag fryser även alla lager som bryter ytterväggens form. Dörr och fönster. Den som observant såg nu att även fönstren låg i dörr. Pinsamt. Hur som helst. Jag kör nu press-pull mellan ytterväggens linjer. Inte på linjen, utan mellan. Ibland tar det här jättelång tid att hitta, så man måste ju ha lite tålamod. Väggen börjar dyka upp. Jag ska ha 3 meter höga väggar. Jag skriver det, trycker enter eller space. Klart. Därefter så släpper jag tillbaka dörrar och fönster. Jag stänger av den här snap, vad heter den, dynamic UCS, och börjar nu rita boxar. Spelar ingen roll vilket layer, men jag ritar boxar i varje dörr som är 2 meter höga. Ska vi se. Nu var det väldigt mycket dörrar här. Får se hur mycket jag orkar göra. Den där dörren behövs inte, kan vi säga. Här då. Box. Därifrån. Så jag använder osnapp och ritar från insidan av dörren. Sådär. Osnapp. Därifrån till dit. Den kommer ihåg 2 meter. Även här då. Så ritar jag en box. Därifrån till dit. Den kommer upp. Notera att det här kommer inte gå om Dynamic UCS är aktivt, för då kommer alla de här ställa sig uppe på väggarna. Därefter så går jag igenom fönstren, men det här, jag kommer liksom inte orka göra alla fönster här, så jag tar bort nästan alla fönster. Men vi kör på den här sidan i alla fall. Jag ritar boxar på samma sätt inne i fönstren. De här kanske är 1200 höga eller något. Sådär. Så. Sådär. Ja, ni fattar vad som händer. Så. Så och så. Så kan vi säga att resterande fönster behövs inte längre. För att annars kommer det ta lite lång tid. Men vi är och fasa. Fönsterna står ju på golvet. Fönster ska ju sitta en bit upp. Så. Jag markerar, och det här är faktiskt lättast i planvy. Så markerar jag bara med vänsterklick alla fönster. Jättenoga med att bara markera 3D-boxarna. Så jag drar inte någon blå ruta, för då får jag med 2D-fönstren också. Går in i properties. Ser att jag har valt 5 boxar. Position X och Y varierar, men position Z är 0. Så ändrar jag den för samtliga till 900, så åker de upp. Voila.
Visst är det smidigt. Här så märkte jag att det här blev inte så snyggt. Så vi ser att det här fönstret var lite lägre. Det kanske ska vara height. Vad blir det nu då? 1100. Så blir de lika höga där. Snyggt. Jag återkallar innerväggarna i 3D så de blir synliga. Och sen så ska vi göra dörrhålen här. Notera att allting som man kör subtract på samtidigt också utsätts för en union på en gång. Så jag ska göra inväggarna först och sen ytterväggarna. Så jag ska su, space, markerar hela innerväggsklumpen, alla dörrhålsklumpar samtidigt, trycker space och voila, så har vi hål där. Su, space igen, markerar ytterväggen, space, alla fönsterklumpar och ytterdörrsklumpen där. Och space, så har vi fönsterhål. Liksom. Voila. Sista grejen då, som jag gör, är att vi ska se, jag döljer mina, jag ska byta till tak 3D nu. Jag ska dölja min yttervägg 3D och jag ska nog dölja allt faktiskt. Förutom just de här grejerna. Det här hade ni kunnat gjort med en lay-ISO eller någonting, men nu kör vi lite basic här. Så, ytterväggen offsetar jag. Typ 500 så får vi lite överhäng. Utåt då. Den här linjen byter jag layer på till yttervägg 3D. Så. Jag byter lager till yttervägg 3D som jag inte fick för det var fryst. Sorry. Tinar det. En gång till. Tinar. Byter lager till, jaha, sorry. Det är jag som är full här. Jag fryser yttervägg 3D, det var inte det jag skulle göra. Jag får klippa bort det här på filmen sen. Jag ska ju vara på tak 3D menar jag. Stänger yttervägg 3D. Och tar... Jaha, sorry. Så här. Jag tar outlinen. Det var det här jag skulle göra. Den är offsetade ut från huset. Den skiftar jag layer på till tak 3D. Nu stämmer det. Jag fryser yttervägg 3D och yttervägg, så nu har jag bara den outlinen kvar. Jag kör press pull på den här och hur högt är tak? Typ 400. Kolla properties på den här. Och om jag vill spacea till det lite grann så kan jag använda någonting som heter taper här. Och göra en lutning på det här taket. Typ 60 grader kanske, I don't know. 80. Sen så blir det liksom lite någon slags fall, I don't know, taket. Och den här flyttar jag upp i luften då. Nu kommer jag ihåg, mina ytterväggar är 3 meter. Så jag klickar på gizmon, siktar upp och skriver 3000. Ta bort den här outlinen för det behöver jag inte längre. Går in i layers. Tinar allt. Jag ska också kunna trycka på leta så kommer allting tillbaka. Kanske byter färg på taket så det får en egen färg. Sådär. Voilà! Där har vi ett hus helt i 3D. Underifrån ser man att det håller. Men man skulle också kunna till exempel frysa taket sådär, så ser man att det... Där har vi det! Och vi stoppar